ljudtesta lite olika typer av musik. Den här högtalaren kan klara ett rum på 100 kvadratmeter. Det är väldigt klart och tydligt ljud, både i mellanregistret och diskanten och även i basen. Not again. Oh, this ain't supposed to happen to me. Keep rocking and keep knocking. Whether you Louboutin it up or Reebokin, you see the hate that they serving on. Det är väldigt hög ljudkvalitet på den här. Och den klarar av mycket diskodunk också. Den klarar både av diskodunk plus att det är hög ljudkvalitet. Ja, det enda är att den här mikrofonen kanske distar vid höga ljudtryck. Men de här högtalarna är fantastiska faktiskt. De klarar både hög ljudkvalitet, bra upplösning och kraftfull bas. En enda sån här kan klara ett rum på upp till 100 kvadratmeter. Och då pratar jag inte om att köra disco på 150 decibel, men alltså, jag har ett vardagsrum på 70 kvadrat och en enda sån här fyller upp hela mitt vardagsrum. www.billebro.se finns den på och heter Ve12.